Nej, men hallå där, Spooky Army. Och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi öppna mina skolbetsbelöningar. Det är nice. Vi tror att det är två. Vi kan ha gått till elit tre, men vi tror inte det. Det skulle varit elit ett om inte FIFA och fucking... Va? Elit... Hur kan man åka ner när man inte ens kan spela? Man kan inte få poäng. Hur kan man åka ner i rank då? För att folk får mer poäng. Det är så jävla bigger. Vad spelar jag får, Max? Jag får öppna det där. Så får du öppna Amanda. Ska jag börja då? Du får öppna de där två och så får jag öppna mega på kring. Vad är det där för något pack? Ja, vi kommer inte ens få en board, jag svär. Vad är det där för något pack? Nej, jag tror det är 15 eller 25. Det är walkout! Frankrike. Serie, vem det? Någonting sånt går för. Bruma! Det är tradeable också! Vill man spela någon? Nej, jag tror vi ska sälja och köpa ett bra lag. Sen till könsvisan, de här spelarna kan vi bara jobba. Olof! Vi kan skaffa ett nytt lag så slipper de... Eller ska spara dem för precis? Ja. Vi gör det. Eller spara bara guldspelarna men ta bort de andra. Ta bort dem där. Så. Eller så. Premier League-spelarna kan vi spara för de kan vi behöva. Ja, okej, så. Du får öppna det också. Det är helt sjukt, ju. Packa fucking. Vad är det där för något paket? Det är 15 kopak eller 25 kopak. Vi får, är det board? Nej, det var inte. Tänk för att det var en board igen. Men... Vi valde som sagt valde guldspelare. Jag sa precis innan också att jag... Att vi inte skulle packa en enda board och så får vi fucking kanté. Okej, nu är det mitt pack. Bra, Lukas. Nej. Jo, det är bort. Nej, det var inte alls skit. Jag vet inte, jag vill kolla om den där i alla fall. Ibland det här, men ifall det går snabbt. En sån typ. Han var ju gammal igen. Det. Vi tar ner dem här. Åh, nej. Ta ner den där grejen också. Men inte de här. Så kolla om det är mer. Du kan ta ner en ett tränarligan och sen klubbmärkena och hemma hos dig. Oh, de här kanske jag använder då. Den där i alla fall. Ja. Okej, ska vi klicka... Ja, behåll allting. R2. Och sen X. Alltså, ändå fucking country... Vänta, Olof! Kolla nu! Vi trodde... När vi gick ner till elit... Det är bra att vi gick till elit 3. Men så här var det. När vi gick ner till elit 3, då trodde vi att vi inte skulle få någonting. Så att laget inte skulle bli något. Vi kommer från en Sterling. Men ska vi verkligen köpa han? Jag skulle skaffa ett nytt backpar. Jag vill ändå behålla Murillo, fan inte jäkla... Men då kan vi... sant. Jag vill titta på marknaden först. Vad finns det för spelare för 200k? Det här är bara några man kan köpa. Okej. Okay. Jag får kolla. Ben Yedis i form. Ibra finns för så mycket mindre. Och jag vet. Ben Yedis... Vänta, hur mycket går Henke Larssons billigaste ikon? Jag vet faktiskt inte. Nicolas Pepe är billigare. Här kan jag där. Om man går för bara lite mer kanske man kunde spara Torres. Det är sjukt. Vänta, Olof. Skåls. Det är nästan så vi borde köpa en ikon. Paul Scholes. Där, Olof, kolla här. Jag fixar det här. Kolla, jag fixar det här. Vi säger att vi kommer ha typ 220k. Sen går in på vad heter det, ikoner också på ligan. Nej men, fuck ja. Nej. Gå in på ikoner där, på ligan. Så, och sen så. Ta bort 150 grejer, det kan. Olof, inget kan gå för billigare.
Vilka ikoner kan vi få? Vi kan få Larsson. Vänta, Leyman, Kloss, Deco. Va? Går för bara 150? Olof, ja. Jag tror att Deco kan man vara. För då har vi, vänta, Olof, gå tillbaks. Låt mig styra. Deco kanske är bra, för då har vi liksom, då har vi ändå pengar kvar till lite mer spelare. Littmannen. 141! Men den går bort nu. Owen, Laudrup, Vieri. Han har jag mött då nyligen. Schmeichel. Är det hans prime? Medel tror jag. Okej. Okay. Eller? Laudrup. Inzaghi. Schmeichel, Overmars. Larsson som kom. Det är faktiskt ett bra kompkort. Det där är dock hans 87, det är en billigare. Men den är fortfarande, det är fortfarande Henke Larsson. Yeah. Det är nästan som om vi borde köpa han. Jävlar, här kommer mer. Van der Sar, Bistomor. Nej, köp inte han. Vi är i Prime Tour. Olof, köp inte Van der Sar, för man kan få en i Icon Swaps. Ja, jag ska inte köpa någon målvakt, för jag har det inte sker. Och Kotja. Vänta, Olof, jag vill kolla. Kloss. Nakata! Nakata köper vi. Vill du ha Nakata? Nakata är helt galen. Vi har inte pengarna nu. Nej, vi säger det kan inte. Vi säger 200k. Nej, 202k. 202k. Okay. Det får heller inte ta för lång tid, för då kommer marknaden. Eller nej, vi kör 200k. Det är helt sjukt. Så vi packar Kanté. Kan vi bomba in 20 likes så att vi packar Kanté? 201. Det här är ingen ordning. Sälj den bara för minsta. Det ska vi. Det är ju helt sjukt. Jag svär, Kanté går säkert för mycket mindre nu. Ska kolla. Han kommer säkert inte säljas. Men i så fall gör vi en video här, och sen gör vi en video när vi köper Nakata in i laget. Vi vill verkligen ha Nakata, vi kan ju köpa Henke Larsson kom. Men Nakata är sjuk, ja. Är sjuk. Men det är Henke Larsson, vad lär mig mot. Och spela med honom, alltså, vi söker in lite till här. Ja, vi kollar lite mer, ja. Van Instelrooy, petit vänsterbackkort. Jävlar. Och jävla, okej, det var för att det var sånt där kort på. Väron. Liksom kolla in det här jävla kortet med ikonen. Macka el. Kan T gå för 198. Men det är tveksamt om han går usåld. För några, vi skulle ställt sånt här för 200k. Nakatas 85, är det bättre kort? Nej. Vänta. Han har mer pace, han har lika mycket dribbling, han har mer skott, mer passning. Nej, det är inte bättre kort. Nej. Det enda som är mer är pace. Ja. Nej, dribbling är men det var inte det lika. Skås, Van Nistelrooy. Det känns... Tresigue. Det känns fel att kolla på ikoner. Det känns väl såhär rich boy shake. Vem gick för 114k? 116! 101k för Leman! Det är alltså 100k för Schmeichel. Jag har aldrig sett det. På FIFA 19 kostar ikonerna, även ifall det var så dåliga, kostar de typ 198 som max. Tresiguet. Han har proffs haft, de säger att han är sjuk. Men jag har den här Kevani. Vi borde skaffa en centimit. Ja, jag har den här Kevani. Så jag vill ha Larssons kom! Jag vet, men Nakata har bättre kort. Men kan vi inte köpa Larsson för att det är Larsson? Men det kan inte ha mycket. Men det kom! Det passar perfekt in i laget! Jävla Pirus. Olof, han har 87-ratad. Men det kan inte ha bättre kort, Lucas. Men tänk på Larsson. När jag spelar med Nakata i draft är han sjuk också. Alltså 86. Ja, men du har aldrig testat väl Larsson? Nej, det har jag inte. Exakt! Men Nakata är bättre. Okej, okay, hörni!
Vi kommer förmodligen inte kunna köpa de här ikonerna i den här videon. Så skicka i kommentarsfältet, ska vi köpa Henke Larsson, testa honom, eller ska vi köpa Nakata, som jag vet är fruktansvärt bra. Jag kan lägga två kommentarer, och den av dem som får mest likes, om typ, ska vi säga typ, man har typ 1-2 timmar på sig. Mm. Ja. Kolla det här. Nu har han gjort om honom till centerforward. Ja. Jävlar. Har inte han mer i spänst? När jag kör med honom draft så hoppar han fan högre än. Men kolla, får jag kolla på Larssons kort? Vi ser så han var här bakom. Mm, så också. Där var han. Oj, så jag gick in på Pires. Han har också ganska bra kort faktiskt. Gå bara för... Hans spänst och nickposition är ju sjuk, men det, ja, det förstår man ju. Det är Henke Larsson. Hade det funnits språngnickar hade han fått 99. Jag vill ha Henke Larsson. Ja, jag är lite sugen. Men vänta, Olof, ska vi fixa ditt lag då? Men vi testar båda ikonerna och ser vad som funkar. Så jag tycker att vi borde ta bort... Vi kan ju inte ta bort... Jo, vi kan ju sälja Sané också. Ja. Fast då måste vi ha engelsk ikon för att kunna sätta ner. Nej, då kan vi göra sådär. Och sen så sätter vi in ikonen här. Alltså vi behöver inte sälja Sané. Eller just det, han får du full kemi då. Ja, men då kan vi köpa Sterling, för jag tror vi kommer råna den ändå. Nej. Jo, för Nakata går för 150. Men Sterling, han går för typ 190. Nej, 170. Ja, men hur ska vi gå med han då? Sälja Sané. Sané? Vi kan ju börja med hans vanliga kort. Är det ifrån? Nej, det kommer inte att råna kanske. Men vi kan ju ta hans vanliga kort, ja. Ja, men där har jag fått fullt som i fler höger ute. Oh my god, Kaká. Vänta, vad är Kakás sämsta kort? Är det där, var det där på riktigt Kakás sämsta? Det här är Kaká. Mm. Men det går för nästan 600k. Ja, jag tror det. Men det är Kaká. Så det är Nakata. Barnes! Vänta, jag vill bara titta. Jag såg inte honom där. Men vad går Barnes för? Ja, det var han nu, varför inte såg honom. Han går på 300k. Men... Han har varit asbra länke med... Henke Larssons kort var kom. Ja, man är ju utan när det kom. Ja, men vad fan. Sätt in han. Blank. Nej. Blank måste vara du. Okej, så sätt in Henke Larsson. Inte det funkar med... Nej, för 97 nu. Fast du kommer ju få två kemi på hela Nakata. En kemi för att han blir sent i mitt och en kemi på lojalitet. Men du får en 99 kemi. Ja. Är det någon mer som får lojalitet? Sané har inte lojaliteten. Nej. Han har ju spelat fyra matcher till. Så då kommer jag få full kemi på det. Men. Då kommer jag få full kemi på det. Mm. Men testa Henke Larsson. Ja. Vi kommer ju inte... Vi säger bara att han får 10 kemi. För att han är egentligen anfallare. Olof, han är inte kom. Det var bara en på marknaden som var kom. Va? Jag såg asmånga som kom. Ja, det är för att de folk gör om att det kom. Är det för att han har bra kompkort eller då? Ja, just att han spelar bara som kom. Där glitchas. Ah, Henke. Drogba. Han är i svin. Det är hans 87, Olof. Hans 86 har bättre stats så än du. Det är ju fullt med. Vi säger bara att han har full kemi där, att han har full kemi. Det här är ju strong link till Lindelöf. Och det är kemi, va?
Ja, alltså jag tror Lindelöf har haft mer 10-29. Jag får kolla. Ändå. Ja. Men det är fortfarande snyggt. Men vi säger bara att han har 10 kemi där. Plus 8. Vi säger att han har lojalitet och allt. Plus 8. Ja, vi kommer ha 100 kemi med han också. För om Sané får lojalitet så får han en kemi, så då har vi 92. Och om han får till så här kom och så om att se ett centimid Olof, då kommer vi till slut också ha. Mm. Så vi skulle kunna ha Henke Larsson. Då, kan jag jämföra dem stats? Sätt dem bredvid varandra och kolla. Mellan Henke och Nakata. Nej, men alltså sätt dem bredvid på bänken. Nej, men du ser där. Ah. Då kan jag ha bättre stats. Men jag vill ha Henke. Oh. Nakata har bättre mittfältskort med sin passning. Och dribbling. Men det är Henke. Mm. Jag menar, Nakata kan man ju inte flexa på mot vänner. Om man har skjutit Larsson, alla bara... Kom igen Olof, vi kan snälla Larsson. Ja, men vi får se vad kommentarerna säger. Ja. Vi ser vad kommentarerna säger. Men det var väl allt för video. Och då kan det, ja, då kan det ju bli så också att vi... Låt mig titta. Ifall jag gissar att det här kommer göra mindre kemi till och med. Kanske. Nej! Det är inte alls allt för videon. Vad är det? Ska vi testa Sterlings? Nej. Inte. Okej, nej, det kommer inte funka. Jo, testa. Nej, jag fick 96 kemi. Men kolla. Det finns en till grej vi ska göra i den här videon. Den här videon kommer bli lång och svart. Den packåpningen. Vi packar ju kanté. Wants to watch prompts. Ah. Vad är det vi ska göra? Just det, han glömde det. Ja, men det här kommer vi klara. Han är billig, han går 1,5. 1,4. Så där har vi honom. Sådär, nu ska vi bara köpa kossen. Jag tror han går för typ 10. Han är inte broms. Han är special. Sådär. Och nu har vi broms. Då visar vi lärningen. Vi har inte kemi. Just det, nu skulle jag om spelarna. Just det. Och vi bara, ha? Det här måste gå billigare. Va? Ja, jag tänker... 600 där. Köpte. Jag vet att det finns så mycket, mycket billigare. Där har vi 196 coin i banken. Vi kan köpa dem på den här videon, men vi kommer göra det på en till annan video, så ni får skicka in kommentarsfältet. Men vi gör väl det idag? Va? Vi tänkte väl idag? Ja, det är. Om typ en, två timmar. Det är kanske mycket enklare att söka det här på marknaden, för jag vet att de går för mycket, mycket mindre. Olof, kolla man, för vi behöver inte göra alla. Vi kan ju bara göra prom. Nej, vi kommer inte få fullt nya. Måste finnas en för billigare. Ja, det är det. Bara den här marknaden som vi fick. Vi borde kolla i riktiga marknaden. Okej, vi gör det lite snabbt. Vi ska kolla på centermitt och... Vänta, vad var han som vi skulle göra till centermitt? Det är Rossi. Nej, vi har 96K! 196, jag vet. Ja, men det kan vi ändå då med Nakata och eller Henke. Vi är sant, centrum. Han gick för 95. Ja, Nakata gick för 150, 160. Vad var just det, brukskort? Men det är Henke. Positionsjustering. Vänster till vänster. Mitt. Där har vi den. Säg för typ 600. Sådär. Och
Ja, vad var det Rossi? CDM till Sultimate. Ah, vad är CDM? Men det också går. Nej, jag vet. Kolla typ 1 och 6. Olof, vi kan behöva köra något match för att köpa Henke. För han gick för 95. Annars kan vi väl sälja den här klubben. Så. Olof. Mm. Vi får typ köra någon match för att få med Henke eller sälja något kort. För han gick för 95. Mm. Om jag ska köpa Henke. Vi har väl någon i klubben. Vad händer ifall jag byter... Ifall vi ska köra med Henke och jag tror att Kata är bättre så här också. Ooh. Ooh. Och då fast han är full kemiva. Men det finns andra folk som inte är full kemiva. Quadrado. För han får två röda länkar istället för en. Mm. Och Life har inte heller full kemiva. Men vi kan ju byta till en sån i en game. Okej. Åh, proms. Det han är där. Där, det blir mycket som händer i den här videon, hörni. Ja. Det blev jäkligt mycket som händer. Oh, fuck. Sådär. Proms är fucking 10-ish mig. Ja. Sådär, eller med min dom. Ingen, oh. Ingen från mitt... mitt bänk eller reserv. Bara från marknaden. Bromsstårsbroms. Hoppas han får mycket info nu. Men jag kan tänka mig det. Han är ja, annars är han bra nu. Ja. Jag hade hans info. Och så 84 blir det inte mm. Men istället nu en informen går väl typ för lika mycket som SPC:n? Ja, det är mindre. Ja. Men jag menar, han kommer förmodligen få en uppgradering. Mm, kanske någon som får en uppgradering. Jag är så död. Mm. Kollar ni någon i klubben du kan sälja? Jag menar, om vi ska köpa Henke liksom. Nej, det är inte. Eller kolla vad billigaste Henke går för. Okej, okay. Men vi stänger av den här videon nu, annars ja. Blir det för lång. Så som sagt, ni skicka i kommentarsfältet. Så får ni höra så jävla gött så länge. Hej då!